Vänta till här lite. Mycket bra! Nu ska det se ut! Nu börjar det likna något. Mycket bra! Bra kvalitet! Ja, det kommer så i match också. Jeppe! Alla bollar! Förlåt, jag trodde du skulle spela på andra faktiskt. Jag var helt... Första dåliga mig. Jag slattar. Den första! Härligt Koffe! Ja, Linde! Du kan gå in nu då. Den första... Mycket bra. Ja, men jag är missnöjd med mig själv ibland. Bra, Linde! Wow, Linde! Det är inte som en känsla, det är bara känsla. Vill du starta en fotbollsskola? Passningen där. Ja, den är perfekt. Då är det mål. Nej. Så, korta. Jag måste ha en sista skett också.